Gänget. Tjena. Hur är det med er? Det är bra. Det är bra. Härligt. Själv då? Bra, tack. Sebastian, du har fått säkra platsen där på sidan. Ja, alltså det här känns som skamgång. Det är perfekt nu när det är skolveckan. Ja, vi hoppas inte jag har gjort något fel. Innan vi ska börja prata om veckan och skolveckan och sådär så måste jag måste dra upp elefanten i rummet. Ni har haft lite tjafs här på story har jag sett. Vill ni berätta? Oh, wow. Bam. Ja. Micke kan ju berätta. Ja, jag kan berätta. Jag var med i reaktionsvideo på YouTube. Mm. Hos en kille som heter Albin och så nämnde jag Niklas tatuering på bröstet. Aha. Och då skämtade jag till det med att säga att det stod Niklas. Okay. Istället för Niklas. Med ett E då? Ja, precis. Okay. Och då reagerade Niklas på story, Instagram story. Och då hur reagerade du då? Det var inte bara det, det var ju att du inte ville ha med sådana personer med att göra också. Ja. Alltså så här, jag vet inte. Som jag har gjort något brott eller någonting? Nej, det är ju det som jag har sagt också. Att så här, Niklas har aldrig gjort någonting så som är så här svart på vitt eller konkret. Att det här är varför. Mm. Bara generellt. Jag har klickat med Niklas. Och jag men är det efter liksom, nu när ni har sett avsnitten eller är det något som har hänt efter? Eller? Nej, bara enligt, alltså, för min del generellt. Alltså vissa människor bara klickar inte. Ja. Och sen så... Alltså, jag antar att du själv tyckte att det du sa var dumt. Alltså så har hans tatuering. Alltså jag skulle lite vilja påstå att jag håna hans tatuering. Men alltså, ni skrattade ju det var, ja, det ja. Var lite jidder typ. Ja. Alltså, absolut, jag förstår att han reagerar. Ja, men så här, men, håna någon, vad någon har gjort av sitt hela bröst, du vet, så här, som de ska ha hela livet ut. Kände du att du blev hånad? Ja, jag känner det. Mm. Men om vi ska fortsätta då med vad folk har sagt och sådär bakom ryggen. För jag kan uppleva när jag tittar på programmet att det är väldigt många som säger snälla saker till dig Niklas i programmet. Och sen är ganska hårda i synk. Hur har det varit? Har du uppfattat det själv när du har kollat? Ja, men lite grann så typ att de leker med mig. Men jag gick ändå in med den inställningen. Liksom, jag sa bara kul. Ja. Sen om jag spelar dåligt eller inte, skitsamma. Men jag är bara där för att vara mig själv. Dansa bara kul. Käka pannkak liksom. Ja. Fuck it sen. Och, sen... och inte ljuga. Alltså, du är sur! Du är. Ja, precis. Det har ju med mig att göra. Det är inte kul. Nej, men jag känner liksom att... Jag kanske var oärlig i början. Mm. Sen när jag kom in i presidentveckan igen, då kände jag nu kan jag börja om. Och då, då kände jag ändå att de fick en annan bild av mig, att det var mer, alltså, visade mer hur jag var. Att du ville skicka på det? Men... Nej. Men det gick du också. Du sa det ju. Ja, men grejen är, jag vill minnas så här att jag sa att Patrik är så omtyckt av hela gruppen. Mm. Nej, men jag idrar bara. Jag köper det. Men Erika, du har ju ändå varit med någon gång förut. Mm. Hur mycket av det som sägs som är positivt till en när man är ute vid poolen och sådär, kan man ta seriöst? Ja, alltså man får väl, det är väl 50% kanske. Man vet ju att det är spel och man vet ju att folk fjäskar och sen har man makt så vet man ju verkligen att folk gör det. Jag tror jag säger något avsnitt också att vem vill slicka röv nu liksom, det är ju lite så. Och sen så, det blir ju väldigt stor kontrast när man får se programmet också, vad som sägs i synk och vad som inte sägs, alltså vad som sägs personligen till en. Blir man ledsen? Ja, men jag tycker ändå det. Alltså, jag tänker inte vara den som bara nej, man bryr sig inte, för man blir ändå det. Men Niklas, har du blivit ledsen över något som någon har sagt om dig i synk som du tänker på? Inte väl minnas direkt, men alltså det är som Erika säger att om någon säger något elakt där inne, det blir så starkt gånger tusen liksom. Så även att man inte säger att jag bryr mig inte, sen kanske man är jätteledsen inombords men vill inte visa det spelmässigt. Mm. Alltså så, jag förstår henne vad hon menar. Mm. Men det var ju också jättemånga som tyckte om dig. Och det var härliga ord som sas. Och jag har kikat i extra materialet och jag tror att jag har hittat ditt största fan, Niklas. Alltså wow, vilken fucking fest alltså. Shit, alltså han Niklas. Alltså vilken jävla show. Jag har varit chockad och jag blir aldrig chockad. Kom igen nu, kom igen nu! Niklas är en jävla skön kille alltså. Det är så här, jag har funnit kärleken här. Alexandra, sorry, men det är Niklas som är Mia Mor. Alltså film på Niklas, det är en fucking duo. Alltså om jag känner det här rätt så kommer vi komma köra. Det är barturné och det är internationellt. Vi kan köra i Paris, London. Han kör showen, jag kör ja, en slags skön stämning bredvid. Jag kan ju säga att det där var ju ett träningspass för mig, alltså, typ gånger tusen där känner jag. Alltså, det är ibland det sjuka som man har sett. Vår turné fuckade ju lite med corona. Ja, vi hade ju planerat. Vi hade varit just nu. Alltså. Niklas, hade inte du alkoholförbud där? Jo, men det var efter andra kvällen, men sen gick ju det över. Jag kunde ju dricka som möjligt. Ja, du drack där. Vadå, ni kan få alkoholförbud? Ja, men han blev lite full andra kvällen. Okej, och då är det bara... Men sen valde jag att vara nykter resten av säsongen, liksom. Okej.
Så du är nykter på många festerna? Ja, alla. Så jävla bra. Är det sant? Det är därför han är så alltså, jävla bra. Han bjuder på sig själv. Det är därför det är kardiopass gånger tusen. Ja. Men har du fått mycket DM som dansteknik och sådär? Oh ja, det är Billie Jean-dansen, det kan vi säga är omtyckt. Ah, Billie Jean, Billie Jean, Billie Jean. Ja, 100%. Ni har inget extra material om det, eller? Nej. Jag tror alla redan har sett det så många gånger. Nej. Men det är som Fimpen säger. Alltså, vi... alltså, för mig var det alltså, första kvällen, första festen, så bara ser Niklas gå lock och nej, Kostres, vad den låter heter. Kostres! Jag älskar den snubben alltså, shit, jag kommer digga den snubben alltså. Som favorit. Men ja. du trodde att de sjöng Kostres? Jag trodde det, men jag lyssnade på den låten efteråt nu. Och han är väldigt bra på spanska. Han pratar det modersmål liksom. Och då säger han det så snabbt så det låter som man säger gostres, man säger under stress. Men det låter som man säger gostres. Jag trodde den gick så det var seriöst liksom. Ja. Sen såg jag lyrics, oj jag har fuckat, det låter visst inte så. Nej, när corona är över, då kör vi bara gig, du och jag. Jag har ju sagt det. Nej, det är tanken var att jag och Fimpen skulle till Rådhus och köra liksom båt. Så det var inget fake, alltså, vi skulle köra, vi hade planerat det. K3, så du skulle få prata engelska. Let's do it. Han får vara min tolk. Hejsan allihopa, hoppas att ni gillade klippet. Och gjorde ni det, då kan ni prenumerera på kanalen. Och så trycker ni på den här lilla klockan så missar ni ingenting. Och vill ni se hela avsnittet av Paradise Hotel, ja, då går ni in på Viaplay och Viafree.